Hej och hallå hejsan skulle jag säga. Men det är bara det att vi var tysta här. Vi ska äta en nacho. En nacho, vad heter det? Nacho, vad heter det? Nachos i ugnen kan man väl säga. Och vi gjorde egen guacamole och såna här saker. Och vi gjorde mycket för då kan killarna äta till middag sen också. Åh, vad gott. Fast får du inte upp det? Här, får jag testa. Jag får testa. Men aj, aj, jäklar. Aj, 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 aj. Och så crème fraîche såklart. Sen så har vi ju sallad här då. Mm. Får inte sno min. Jävlar vad varmt. Åh, oh, förlåt svordomen. Cheddar. Thank you.
Ha ha.